Hejsan, jag heter Carl-Johan Bertilsson och jag och min fru Ulrika driver Hackshultskossorna. Här tar vi hand om pensionerade mjölkkor och bygger fett och muskler och det blir premiumkött. Vallodlingen här är ju väldigt, väldigt viktigt i och med att korna bara äter gräs hos oss. Och därför har ju då miljö- och klimatintresset är ju också väldigt stort på det här företaget, så att det känns naturligt att jobba med närproducerad plast, om man nu får säga så. Trioplast har vi använt länge genom våra entreprenörer, men nu har vi tagit hem jobbet själva och nu har vi använt Triowrap Loop sen i höstas. Och vi har ju så att säga lagrat de första bollarna i ett år nu och det har ju fungerat jättebra. Ute i fält har det fungerat jättebra. Vi är supernöjda, det har inte varit några problem med pressen. Vi kör ju med en kun med 3D-plastning och kör ju 6 lager med den då. Och det fungerar helt suveränt. Ja, vi kommer att använda Trioloop igen. Det är ju den plasten som jag ser, om man har lite miljötänk, måste använda idag. Det känns ju som att vi är på rätt väg. Kan det sen bli 40% återvinning i tiden så blir det ännu bättre. Ja, alltså funktionsmässigt är det inga problem och nu har vi testat att överlagra i ett år och det har ju fungerat jättebra det också. Kan man då kombinera det med rätt maskin så man kan spara plast samtidigt och få den här återvunna plasten i, så är det ju grymt bra.